där. Ja! Jag vägrar att äta sill. Mums. Sill. Knäckebröd och prästmos. Nu undrar jag bara vad det där är och vad det där är. Jag vet att det där är sill. Det var faktiskt inte så dåligt. Så här är gott bara med sill. Den här mackan var väldigt god. Jag tyckte verkligen om den. Pressed ost. För att de pressar osten. Och jag tror att det var en man som hittade på det. För att det är en präst som har gjort den. Det har jag inte hört något om. Gravad lax. Potatis. Hårvästarsås. Det här såg gott ut. Vad i hela världen är det där? Jag gillar potatis. Den var faktiskt så här. Dansa runt midsommarstången. Gör hon. Jag har glömt bort. Pizza! Ja! Den här pizzan så liten ut, fast mina brukar vara lite större. Smakar konstigt. Så. Jag vet inte riktigt. Kanske man får mat under kudden. Aha, det! Jag vill inte gifta mig! Dagens mat får 10. Eller nej, så mycket tycker jag inte om maten. Midsommarmaten får 9 av 10. Det här är ett tips från mig. Barn, att inte fiska ägg. Hej då, glad sommar.